Detta är Hovet i Stockholm och SM-final 4 i kampen om vilken utav Djurgården och Frölunda som är Sveriges bästa hockeylag 2019. Frölunda leder SM-finalserien med 2-1 i matcher. Nu välkomnar Djurgårdspubliken sitt hemmalag. Ni ser att det är tifaktiviteter med Djurgårdsfärgerna. Vad annars? Det är blått och det är rött och det är gult. Och det står i den vita delen där mot 17. Djurgården har ju 16 inteckningar i svensk mästerskap. Frölunda, som hälsas välkomna till matchen, står på 4 SM-guld så här långt. Jag vill säga vad fridsamt det var när Frölunda kom in på isen. Men det är Djurgårdssången som dominerar. Och Frölunda klacken hälsar också med applåder. Frölunda kommer in på isen. Lite starkt, eller väldigt mycket starkt. Jag tror också att det upplever som från Globen senast. Liksom på något sätt ändå tar man med sig att spela inför en tuff atmosfär som det kan vara här uppe på Hovet och framförallt på Globen senast. Det här mot 17, rubriken som gäller mycket i Djurgården. Adam Reideborn kommer att bli målvakt. På backsidan en faktiskt svensk mästare med Frölunda vill du snacka om här. Ja, exakt. Tom Nilsson som har varit lite skadedrabbad. Jätteviktigt att han kom tillbaka och stabiliserar upp ett backpar. Framförallt Mola Alsing som offensivt har varit jätteduktig, gjort viktiga poängar på slutet. Jag gillar verkligen det Tom Nilsson står för. Och han måste kunna spela fulla byten, fulla matcher. Första kedjan pratar många om, ja. Men även andra. Ja, men andra kedjan är den som är, vad ska jag säga, anledningen till att Djurgården egentligen är i den här finalen. Med Dick Axelsson som har varit kanske Djurgårdens bästa spelare, med Strandberg, Bergfors. Dags för han att börja leverera mål för Djurgården här. Ja, Robert Olsson, ni pratar ofta om hur ni vill starta matchen och komma ut. Vad är nyckeln till att få en bra start i matchserien mot Frölunda? Sätta ner pucken bakom deras backar och sen är det full attack och aggressivitet. Det låter rätt enkelt. Ja, det är det. Finns den där attacken och aggressiviteten i laget? Hur är känslan inför när släpp? Ja, men det känns som vi kommer vara desperata och hungriga ikväll. Så. Du, är ett boxplay-spel har vi pratat om här i studion. Hur mycket har ni slipat på det till idag? Ja, men vi går alltid igenom våra boxplay och våra powerplay. Så det är klart att vi vill komma upp lite bättre där. Ja, hur oroande är du över boxplay-spelet? Nej, jag tror att det kommer vara bra idag om det ens blir något idag. Tack så mycket. Tack. Slagsmål om självförtroende. Det ligger ju en hel del i det, kan vi förvänta oss. Fullt på Hovet i Stockholm alltså idag, 8094. Johan Gustafsson alltså. Ja. På ena sidan Reideborn, på den andra Linus Öhlund, Mikael Nord, huvuddomare Henrik Pilblad och Örjan Olén är linjedomare. Här är SM-final nummer 4. 2019, Frölunda leder 2-1 i matcher, spelar i vitt, Djurgården i hemmamotställ. Släpp pucken, kör. Bra boy. Nej, lägg av, alltså åker ni bort båda två. Ner med klubben ordentligt. Mikael Nord kommunicerade med aktörerna och här är vi på väg. Här kommer Axel Jonsson Fjällby och det är en avvaktande utvisning. Och det är straff till och med. Det är straff till och med. Sen Axel Jonsson Fjällby var tänkt att få den där pucken i ett friläge.
men får den aldrig under kontroll. Men domaren dömer straffslag, Linus Ölund, och Djurgården kommer att få ett friläge från röd, så att säga. Ja, det är först och främst i passningen slagen otroligt snabbt och otroligt hårt på en tajmad Axel Jonsson Fjällby som kommer in åkande. Och jag har sagt det 1000 gånger att jag tycker att de ska få straffar i Sverige. Sen kan man säga kontroll eller inte kontroll och skjuta och inte skjuta och så vidare. Är man på väg att bli fri som Axel Jonsson Fjällby är, då tycker jag det ska vara straff. Johan Gustafsson väntar på Mattias Guter. 2-0 Frölunda, 15-10 andra. Och det var en så kallad curlingstraff. Oj, oj, oj. Det var nästan som någon var där och sopade pucken in över linjen. Och vi undrar hur den där gick in egentligen. Det tycktes ju som Johan Gustafsson hade räddat. Men pucken hade någon fart i alla fall att räcka över linjen. Åh, stolpe. Han får den under. Ja, ja, just det. Under benskyddet, stolpe, och sen studsar den ju på det andra benskyddet. Märkligt att den går under. Johan Gustafsson ser så extremt tät ut. Jag tänkte han får aldrig, genom att han kommer så långt ut på sidan och Gustafsson får ut sitt högra benskydd, så känner de både Johan och alla andra här inne att det där räddar väl Johan Gustafsson, och så dömer de mål, eller så dömer man mål att det går under benskyddet. Märkligt. Och det är alltså så att straffen är igång tills dess att pucken stannar. Ja, ja. Vilket innebär att det räknas inte som en räddning för att Gustafsson är på den först. Nej. Utan tar den i stolpen och studsar på målet och in, sen så är det ett korrekt mål. Och Djurgården reducerar 15-10, Mattias Guter, straffslag. Det var det faktiskt. Här går det åt andra hållet. Jakob Josefsson kommer för Djurgården. Täckande Simon Hjalmarssons famn en kort stund. Nästa från distans kommer från Pettersson. Och Jakob Josefsson. Nu sticker ett par trumhinnor in i arenan, ska jag säga. Djurgården i fatt på 17-0. Domarna ska kika på det där. Någonstans tar det på någonting. En vadens disk och någonting. Då ändrar riktningen och ställer Johan Gustafsson helt. Det är alltså videobedömning. Domarna har gått ut och börjat titta på filmen. Och nu måste vi ju titta på kameran uppifrån då, för att se om målvakten är träffat på något sätt i den här situationen. Det är, jag tror inte det, utan det handlar mer om inåkande spelare. Det är ingen som stör Johan Gustafsson så. Johan är väldigt långt ute också. Utan han kommer in här och så får han den på skridskon, tror jag. Där någonstans, men det ska inte vara något överhuvudtaget. Det är ingen sparkrörelse, ingenting. Utan domarna har tittat färdigt. Glasklart mål. Och här kommer beskedet om det är 2-2 eller inte. Beslutet på isen kvarstår. Ej sparkra mål. Ja, det var lite dialekt från Älvsbyn där, uppe i Norrbotten, från Linus Ölund, och det bekräftar 2-2. Garrison inblandad, börjar ta för sig offensivt skott med trafik in mot mål. När backarna börjar hoppa in, Brodin är inne, står rakt framför målvakten. Så det är såklart fördelaktigt för Frölunda, för Sigurd fick pucken innan Gård tar den en gång till. Nu är det mycket djurgårdare på lite nytta. Axelsson petar loss den där på Niklas Bergfors. Det var 2-0 Frölunda. 8 minuter och 26 sekunder in i den tredje perioden är det 3-2. Stockholm, Södertälje SK fostrade Niklas Bergfors. Djurgården leder. Kan inte låta bli att tycka att Dick Axelsson är upphovet. Strambe, bra forecheck. Kolla höger bild, kan Dick Axelsson. Ja, men pucken kommer att komma dit. Där kommer den. Jag tar den. Jag chippar fram den till Niklas Bergfors. Bergfors som har jobbat och jobbat och jobbat och jobbat och inte ens knappt ska jag säga var det riktigt nära att göra mål. Första målet kommer hyfsat viktigt. Jättefin vändning. Nästan så att Sigalet gör det svårt för JG, som han kallas för, Gustafsson i mål. Men det är den här formationen som har varit vassast, Lasse, för Djurgårds del. Ska Frölunda fram pucken. Hjalmarsson sätter den längs blålinjen. Gormley försöker. Guter var emellan. Lash tar loss pucken. Ryan Lash för Frölunda. Rhett Rakhshani lika så. De båda som toppar poängligan i slutspelet. Rakhshani kommer inte loss med pucken, men Joel Lundqvist gör det. Lundqvist tittar upp och ser Hjalmarsson. Det är bara 10 sekunder kvar av den tredje perioden. Pucken är för Rakhshani mot Ryan Lash. Lash ska plocka fram en sista chans för Djurgården. Fasta på isen med pucken. Loss för Rakhshani. Djurgården håller in Frölunda-spelarna utanför sig. Vinner loss pucken och vinner matchen. SM-finalen
2019. Fyra matcher spelade. Djurgården har två segrar. Frölunda har två segrar. Finalserien går vidare. Valborgsmässoafton i Göteborg. Då är det match 5. Sen kommer match 6 i Stockholm garanterat. Torsdag den 2 maj. Behövs den kunde bli det på lördag. Men det är en finalserie, Niklas, som är fascinerande. Ja, det är fascinerande på det sättet att Djurgården kommer tillbaks i både kvart, i semi och i final. Det är ett lag som egentligen är uträknat efter ett par matcher mot Färjestad, vinner i sjunde matchen. Uträknat idag nästan, tycker jag. 2-0, 40, knappt 40 minuter in och vänder runt och vinner den här matchen. Det måste man säga är imponerande. Djurgården vinner skottet 9-4 i tredje. Niklas Bergfors är Djurgårdens matchvinnare och matchhjälte till 3-2. Det är... Det är inte många som har gått hem, inte. Så är det en lördag i Stockholm när Djurgården har utjämnat till 2-2 i SM-finalserien mot Frölunda. TV4, så ska vi ta en kort paus. Vi fortsätter på C-more med bland annat segerintervju. Ja, det är Djurgården som firar inför ett fullsatt Hovet, tackar publiken och konstaterar att de har kvitterat matchserien till 2-2 i matcher. Niklas Bergfors gjorde sitt första slutspelsmål och blir en matchhjälte. Ja, visst är det så. Jag får se om du hör mig här, Niklas. Du har skjutit och du har skjutit lite till. Till slut gick den in, känslan. Nej, extremt skönt, givetvis. Det går inte att sätta ord på det. Och det var skönt att det lärde till vinst också. Det är grymt. Säger om atmosfären här inne? Nej, det är allt som alltid när de backar upp till max. Slutsålt Hovet, det är alltid en stor ära att få lira inför Djurgårdsfansen. Vad säger du om matchen i stort? Nej, nu krigar match. Två lag som jobbar extremt hårt. Så fort pucken sätts ner i en passzon. Det är spelare som går max 100 i alla situationer, känns det som. Så det är... Vi hade den sista energin idag och vi vägrade ge oss. Det är det kommer leda till och det är det jag tror den här matchen handlar om. Det handlar bara om tävlingsnivån där. Du verkar nästan lite rörd. Nej, jag var lite trött där. Jag stod och kramade framför målet. Och så. Ja, det var tung is också. Du har haft en lång karriär, men det här är på något sätt toppen, kan jag tänka mig. De här stora, riktiga toppmatcherna. Ja, absolut. Jag har aldrig varit i final förut på seniornivå. Så... Nej, det är extremt kul. Vad blir det nu? På tisdag i Skandinavien, vad väntar då? Nej, det är nog som senast, eller det är garanterat att det kommer bli som senast i Skandinavien. De kommer komma ut hårt, förmodligen ännu hårdare än idag, så det gäller att matcha där. Nu har vi lite bättre erfarenhet av att komma till Skandinavien i en finalserie, så det gäller att förbereda sig till max och vara redo för deras press och energi. Tack så mycket, grattis seger. Tack. Och det firas inne i Djurgårdens omklädningsrum dit Niklas Bergfors är på väg efter att de alltså vänder och vinner den här fjärde SM-finalmatchen. Frölunda hade 2-0, sen kommer tre raka Djurgårdsmål som ser till att det är kvitterat till 2-2. Ja, Dick Axelsson, vilken match, vad säger du? Ja, otroligt, vilken lagmoral, vi kommer tillbaks, ligger under med 2-0 och vi tre raka mål och plöjer igenom matchen, så att vi är glada där inne då. Men alltså jag sa någonstans där att ni är som en humla, man ska egentligen inte kunna flyga. Jag menar, och det säger jag med all respekt, för jag är så imponerad av de höjder ni har. Men ta mig igenom den här matchen då, för jag tycker efter ungefär 30-35 minuter så finns det ingenting som talar, i alla fall hos mig, att den ska vinna den här matchen. Hur är det möjligt att komma tillbaka? Ja, men det är så små marginaler i dagens hockey. Ett puck där på blålinjen kan ställa till otroligt mycket och... Samtidigt en puck bakom deras backa kan vi ändra momentum en hel match. Ett trött byte. Så att det är liksom det... Det är de små sakerna man inte ser eller tänker på, utan men de är jäkligt viktiga, och gör man inte dem då blir det tufft. Samtidigt som du säger, Frölunda, de åker runt i vår zon och ser ut som lite Lacho Laiban, men när de tappar pucken så blir det ett momentum åt andra hållet. Det gäller hela tiden att vinna, men den mentala kampen också. Det är en tackling, en bra backcheck, det är de små marginalerna i de här matcherna, så ser det jäkligt viktigt. Är det 3-2-målet, så jag är imponerad av Bergfors mål, men jag är imponerad också att du läser att pucken kommer att komma där. Ta den och sen en chip in och så får Bergfors läget. Berätta lite om 3-2-målet. Abbas Strandberg och Bergfors krig och otroligt bra där nere i hörnet. Och jag försöker ligga lite som en trea och se lite vart pucken kommer.
Och sen vet jag, så fort jag får pucken, då är Bergfors mot mål. Och sen gör han en spinorama och det blir tryckt där inne. Så att det är kul. 2-2, det har kokat ner till en bäst av tre. Vad är den här serien nu någonstans rent mentalt? Ja, men nu är det 50-50 igen. Som jag säger, solen går upp imorgon, ny match, nya möjligheter, förutsättningarna. Så att vi måste sno en match där borta och det är lika bra att göra i nästa match. Jag hör ju för fan, det är så jävla mycket ljud. Ska vi ge mig en fair chans att släppa pucken? Backa isär! Nej. You go back! Men Roger, på fullt allvar. Det är ju situationen hela tiden. Ni kan ta för minuter. Vilken är det du tycker att vi ska ta, Simon? Det är flera hakningar, slashingar som är spelförstörande hela tiden. Tar vi bort regelboken bara för att det är final nu? Nej, men jag tycker i sånt fall... Vi har ju åkt på samma, eller hur? Nej, vi har ingen nu som vi kan säga är någon spelförstörande. För mig är det ingen tackling i huvudet. För mig är det en kropp. Joel åker rakt ner här. Han gör ingen ansats att tackla. Rätt i huvudet tycker jag. Så här, nu berättar jag hur jag tycker. Sen får du säga vad du tycker. Här kommer han ner. Ingen avsikt att gå in och tackla. Strandberg kommer härifrån. Och sen blir det att de åker ihop. Våran avsikt, det vi ser, är inte att avsikten är att tackla. Mer en kropp. En kropp? Olyckshändelse. Det är bara för att det är Joel. Nej. Så är det alltid, jag får göra som man vill. Nej. Det var det enda gång. Nej. Nu tycker jag att du är lite fel ute. Hur länge ska Joel få bestämma svensk hockey? Joel? Ska Lundqvist? Joel bestämmer ingen svensk hockey. Gör inte! Nej. Gör inte! Nej. Visa det då! Ja. Tack!